läsläxa till tisdag 14 i 11 2017, vecka 46. Jag ser en klocka som är 12:30. Jag ser en klocka som är 12:30. Jag ser en klocka som är 3. Jag ser en klocka som är 3. Jag ser en klocka som är 8. Jag ser en klocka som är 8. Jag ser en klocka som är 10:30. Jag ser en klocka som är 10:30. Jag ser en klocka som är 10. Jag ser en klocka som är 10. Jag ser en klocka som är 6:30. Jag ser en klocka som är 6:30.